tyst av här. Idag är vi på Fjälldalens slott, endast 15 minuter ifrån Halmstad. Med en underbar miljö. Tänk er själva en fordonsträff med Ferrari, Porsche och Bentley i denna slottspark. Det är ni. Och så kan man ha bröllop där. Fin matsal. Jättefin festmatsal. Och ni skulle bara se toaletterna. Wow, säger jag bara. Och just nu spelar de teater där också. Hemsemåna. Magasinteater. Det ska ni se. Nu är det dags för fredagsfräckelsen. Det var damen i huset. Hon skulle gå på fest på kvällen. Hon tog fram sån här papiljotter, ni vet. Hon snurrade in håret i. Men så ska man ju ha en sån här plastgrej att sätta igenom. Och det hittar hon inte. Så tittar hon upp på strecket i toaletten där. Då hängde det ett par trosor. Så hon satt över trosorna där det satt perfekt. Då sa hon till sin lille grabb. Tyvärr är vi ensamma hemma, sa hon, så ingen ser mig. Och precis då ringde det på dörren och grabben han gick och öppnade. Där står han försäljare. Är din mamma hemma? Ja, så han vände sig om och sa han, mamma, nu får du ta av dig trosorna för det är en man som vill prata med dig.